utsedd till årets fotograf i Sverige 8 gånger. Känn på det. Photographer of the year 2 gånger. Och WordPress foto 1 gång år 2012. Jag hälsar Paul Hansen välkommen. Och det jag tänkte prata lite om ikväll, det är min verklighet som fotograf då på en stor dagstidning som DN då i Stockholm. Men det är likadant på alla tidningar jag jobbar på ungefär. På friidrotts-EM tog bland annat den här bilden på Jonathan Edwards. Bara för att illustrera hur obarmhärtigt det är, sport egentligen. Varför jag kunde sitta på Ullevi på GT-tiden och innan matchen började hitta på undanflykter för de bilder jag skulle missa när matchen väl började. För det var så jävla svårt, tycker jag, att prata sport. Ligger skärpan en halv meter fel så har du inga bilder. Jag glömmer aldrig när jag kom till sportredaktören på den tiden med 10 bilder jag var rätt stolt över. Och han drar igenom dem ganska fort så här. Och tittar han på mig och säger han, ska det vara fotutställning eller? Och jag trodde han menade någonting bra. Han var ju bara ironisk. Då sa jag, nej, jag stod och mumlade. Så här, du, var är målet? Så. Och Jonathan Edwards säger, jag skulle plåta 100 meterloppet på EM. Och sitter. VM. Det var i alla fall en stor grej som hände på Ullevi. Folk hade bråttom. Och de hade jävligt bråttom, skulle ta sig 100 meter fram. Och jag stod där, hade varit som skulle plåta då 100 metersfinalen. Och den blev lite försenad för det var 1 eller 2 tjuvstarter. Och då hör jag otroligt vrål inne på Ullevi. För jag skulle sen efter 100-metersfinalen gå bort och plåta 3-stegshoppet. Och det vrålet betydde att Jonathan Edwards på bilden hade tagit slått världsrekord. Och det var då den stora grejen. Och jag missade den. Så jag står och sitter där fruktansvärt stressad och deppad. För man är också konkurrenter på andra tidningar. Så när de springer i mål då på 100 meter från så tar jag mitt pick och pack och går bort till trestegsgruppen. Och så möter jag en kollega på Aftonbladet som tittar på mig. Förstår att jag har missat det som har hänt. Tar upp sin kamera och demonstrativt spolar tillbaka filmen. Så jag ser att han har tagit bilden. Jag tänker onda tankar om honom och sätter mig i gruppen. Och sen hoppar några stycken. Jag hinner precis liksom känna in mig lite. Och så är det Jonathan Edwards tur igen. Och då hoppar han och slår nytt världsrekord. Och då var inte Aftonbladet killen där. Kille som var väldigt stolt över att det skulle då vara tidig vår. Det här jobbet, ett av de få jobben visste innan. För att det var så, som nu, det var väldigt töväder och blev grönt. Och Åkersberga golfklubb var väldigt glada för att de skulle då öppna tidigt. Och så hann det snöa på kvällen. Men så bad jag honom göra det här lilla rutan där. Så vi kunde skriva för att vinter var bara några centimeter bort. Eller så våren var några centimeter bort. Jag står i en traktorskopa på meter upp i luften. Och så här ser det ut väldigt ofta när man jobbar på DN. Det här har jag tagit lite pedagogiskt bara för att se hur det ser ut egentligen. Där är Peter Hultqvist, heter han väl, försvarsministern som håller hov. Det här är förra försvarsministern Tolgfors när han avgick efter att Sverige då hade ingått ett samarbete med Saudiarabien och bygga en vapenfabrik, om ni minns. Och jag både älskar och hatar presskonferenser, för att det är egentligen, presskonferenser är ju en plattform ofta för makten, oavsett om det är stadsteatern eller politiker som, men det är ett budskap som de vill ha ut. Och där är också det visuella ska skapas också på den lilla skärningspunkten mellan verklighet och på något sätt fiktion ibland, om det är då politiker. Och jag tycker det är intressant, för väldigt mycket blir ju, journalisterna blir ju staffarsfigurer i vår egen show. Den här personen är Tolgfors. Här borta står hans presssekreterare. Alla andra är journalister. Likadant här med Anders Borg. Han är i centrum när han pratar om ekonomisk kris. Men alla andra är journalister. Så det man letar efter, det är ofta de här små signifikanta ögonblicken som på något sätt
visa vad det handlar om. Och det är nästan ibland en omöjlig uppgift, men det är också därför det är så roligt att göra presskonferenser. För man har ingenting att förlora, tycker jag. Det här är ett ögonblick som du säkert känner igen. Man går med nådiga luntan från finansen, finansdepartementet till riksdagen. Några år så byter man ut luntan till miljövänliga USB-minnen eller CD-ROM-skivor och så vidare. Men det blev inte samma bilder som man gick tillbaka till att trycka ut dem, trycka upp dem. Så då förstår ni att det här är bara tillverkat för att konsumeras visuellt av media. Och då är det väldigt intressant att förstå att nästan alla omkring här i säkerhetspersonal. De är otroligt bryska mot oss i media. Jag ramlade själv 2 gånger den här promenaden över min egen tv-kille bakom mig. Men ibland så hittar man det här kroppsspråket. Och här är förra regeringsombildningen. Som framstår som väldigt lyckat. Men det känns inte. Så jag gillar det här och letar efter de här glimtarna, det här lilla udda i berättelsen, kroppsspråket, höjdskillnaderna kanske ibland. Det här är ju förra valet då, den ena går ut och den andra går in. Man kunde bara jobba den här 2014-kriget under när det var tillfälliga vapenstillstånd. Och de var notoriskt opolitliga. Som här när vi åkte till Kosa i södra Gaza. Då rusar människorna in och hämtar sina avlidna och sina ägodelar. Men den här vapenvilan här som skulle vara i 72 timmar varar i 90 minuter. För att Hamas, en terroristcell från Hamas, hade gått upp ur en tunnel och attackerat en israelisk patrull och brutit vapenvilan. Skjutit ihjäl en av dem, tror jag. Tagit med sig en soldat ner i tunneln. Och då utlöste man, som man kallar på israeliska sidan, för The Hannibal Protocol. Är det någon som vet vad det är? Det är någonting man gör istället för att låta sin egen soldat överleva. Så dödar man honom här. Det som hände här i Kosa, det är att hela tiden över våra huvuden så skjuter de med artilleri. Och det visste vi ju inte då. Men de sköt över oss sådana gaffelverkande artilleri ner mot Rafah i södra Gaza för att förhindra de här Hamas-cellerna att ta upp soldaten. Och de dödade över 100 palestinier samtidigt. Jag har aldrig sett så många döda barn som då. En av flickan är till höger längst in där. Det är deras systrar som ligger där. Det krossar mitt hjärta, för hon har precis likadant vitt plastskärp som min syster när hon var liten. De lekte på en gata. Här var ju Beit Hanun, samma läge. Man går in och kollar vad som är kvar av ens hus och lägenhet. Här är en 21-årig mjölkbonde som är ute och skulle mjölka sina romande kor. De hade så ont i sina djur och blev skjuten i huvudet av en israelisk krypskytt. Här är en farbror som identifierar honom. Här är en liten pojke som inte visste vem du var längre. Han var den enda överlevande familjen. 18 stycken dog. Man hittade honom i en ruin 50 meter ifrån. Det visade sig att han heter Jamen. Och nu bor han hos hans farbror. Och mannen till vänster där kom ner och hämtade oss i entrén. För han ville att vi skulle skriva om pojken. Eller den okända pojken. Så vi återvände till sjukhuset 3 dagar på raken. Jag och Marianne. Reporter. Och en dag råkade vi vara där samtidigt som en man i en randig skjorta var där. Och det var hans farbror. Det här är min favorit, Astrid Lindgren. Jag vet inte om någon av er har hört mitt sommarprat. Men då nämner jag den episoden när vi kom till Astrid Lindgren, jag och Maria Chutenius, reporten. Hon öppnar dörren. Hon känner Maria, men vet inte vem jag är. Och tittar på mig så utbrister hon: unge man, vad ni gör? Kyss mig inte, kyss mig inte. Och jag säger, ursäkta. Och då säger hon: jo, det förstår jag, är så förkyld. Ulla Skog på ena hållet, upp på taket där hon hade sin lägenhet. På andra hållet, 2 olika sorters ljus. En kvinna, det handlar om lägenhetsproblematiken i Stockholm. Och när man plåtar intervjuer för kulturen, alltså kulturmedarbetare, nöjet och kultur, det är samma sak på DN. Då lär man känna kaféerna i Stockholm väldigt väl.
de gillar att gå på kaféer och intervjua, för då får de gratis fika då, har jag förstått. Det blir väldigt ofta det rival i Stockholm på Mariatorget, kan jag rekommendera. Det är också ett schysst plåta där. Det här är ena våningen, ovanvåningen, Sissela Kyle. Jag ber henne då, vill ni att jag ska tala om komposition och sånt? Eller vi kan ta det sen kanske? Samtidigt kommer det ta väldigt lång tid. Men här i alla fall har jag bett henne sjunka ner lite, som ni ser. Att inte huvudet klipps i det ljusa. Och så låter jag den här då gyllene snittet, eller den här lampan på något sätt markera ett snitt. Och sen är det ju high key, så att jag exponerar över det mörka i bilden. Alltså tar fram det som egentligen är underexponerat. Och låter den bli, bara gardinen bakom bara bli helt genomskinlig. För att det är egentligen överexponerat 3-4 steg bakåt. Här är undervåningen, två veckor senare, Alexander Skarsgård. Vrider upp den här stolen så att den har fått spotlighten i ansiktet och sätter fram lampan lite, och blir lite värme och lite mer komplex bild än bara en vit-svart bakgrund. Här är Fugger Ågefeldt på ett hotell väldigt nära, Hilton Hotel. Det här är Peter Settman. Han bad honom ställa sig i en dörröppning, så han ramar in honom. Tar hans egen skrivbordslampa och sätter den. Väldigt ofta speglar, väldigt ofta knep för att få bilderna lite mer intressanta. Det här är Urs Brunberg, en spegel. För att få liksom, det händer någonting i bilden som inte bara rakt på. Att bilden på något sätt kan leva lite åt flera dimensioner. En gång skulle jag plåta två stycken rapartister, eller hiphop, eller vad det nu heter, i Paris. Och vi hade sån här löpande bandsprincipen på plåtningen, så jag var helt tom på idéer. Så gick jag på toaletten och tog med mig spegeln ut därifrån och lät bilden gå två håll, som ni ser här. Att den ena killen håller i spegeln, väldigt då, väldigt finjusterat av mig naturligtvis. Så att det blir en gruppbild på två, fast ändå inte. Här är en frälsningsarmé-chef i Stockholm, framför frälsningsarméns härberge. I och med att det också handlar lite om säkerhet, det passar taggtråden ganska bra. En hemsjukvårdare. Agneta Pleijel tittar på sitt eget självporträtt i sin hall hemma hos henne. Och ibland så kan man ha sån tur att vår herre sätter lamporna eller ljuset på rätt ställe när man plåtar kristdemokrater. Jag tror inte hon var nöjd med den bilden, men jag tyckte den var lite rolig. Och någon gång så får man ett bildönskemål eller en lapp som jag talade om förut som är lite jobbigare än de andra. Man ska inte bara försöka hitta på något på liten på den här 5 minuters ytan, utan det ska också vara någonting mer. Och då står det längst upp i önskemålet, står det ops sektion, och det är DN språk lite byråkratiskt för första sidan. För vi har mer än en första sida. Vi har första sidan i huvudtidningen, vi har första sidan på kulturdelen, på lördagstidningen och Stockholmsdelen, och ibland temabilagen också. Då måste man plåta bilderna på ett speciellt sätt. Det ska inte bara vara en bild, inte. Och när vi träffar Kerstin Ekman, jag och Sverker Lenas, en reporter. Och det jag då gör, ska jag bara skjuta in, när jag ska ta de här bilderna som är lite, ska vara lite extra. Då försöker jag hitta tid, hitta möjligheter att hitta andra miljöer. Och när Kerstin Ekman hade en hund, eller har en hund, då sa jag till henne, är inte hunden väldigt kissnödig? Så vi gick ut. För att skapa lite tid, lite luft. Och så såg jag den här granen här bakom Sverker. Ser ni den jättefina granen precis nedanför honom här? Det är ett väldigt fint ljus som kommer uppifrån snön här. Så bad jag Kerstin ställa sig i granen. Och det blev ganska snyggt ljus på henne. Men så bad jag henne backa lite. Och så backa lite till, tills hon var ganska långt in i granen. Och så ber jag Sverker skjuta in en gren och dölja henne sina axel. Så att hon blir inramad. Och det som var fint i det här, det var att en bok hon just hade skrivit, så vi var där för att intervjua henne om, hette Herrarna i skogen. Och det jag menar med att de här sektionsbilderna ska vara på ett visst sätt, det är för att de ska alltid vara lite, det ska vara ganska centralt budskap, det som händer ska vara centralt, och ska det vara lugnt omkring. Och den ska också vara en grafisk bärare av information. Man ska lägga in text i den helt enkelt. Ni ser här, det ska in, den ska vara en grafik i också. Det ska vara vänligt att ha som rubrikplattform, om man säger så. Så tar man ofta då en bred bild också.
Och här kan vi prata lite om komposition. Det jag försöker jobba med så mycket jag kan är att göra bilderna lite mer komplexa än normalt. De får inte vara platta. Något som danska fotografer ofta kallar för lager. Här låter jag då en gran eller en tall, jag säger en björk, vara lite i förgrunden och bli lite diffus. Och så låter jag henne gå och så kommer precis emellan för att det händer någonting i bilden. Jag har många bilder hon går helt rakt upp och ner på gatan på väg, men det händer ingenting. Här kan du se en rapport. Tack för allt igen. Tack för att du kom.